Vi har två. Vad heter den då? Konjugatregeln som vi kommer att använda. Vi börjar med det första. Så har vi A. Nej, inte A. Det finns ingen B. Så. Vi ska titta på x upphöjt till 2. Så tar jag med 0,5 upphöjt till 2. Och sen vi har minus emellan. Så jag måste vara försiktig där. Så lägger jag minus än så länge. Och sen tar jag parentes där. Så här, det är fortfarande en konjugatregel. Så här x upphöjt till 2. Så tar jag med 0,8 upphöjt till 2. Så har jag x upphöjt till 2. Så tar jag med 0,25. Och sen så tar jag med x upphöjt till 2. Och sen nu är det blir positiv 0,64. Och då den här blir 0. Så har vi 0,64. Så tar jag med 0,25. Det är 9 där. Och det här blir 5. Så har vi 3. 0,39. Svaret är 0,39.